Thank you.
was ein Leibesack. Oh, Stefani! Sie ist auch noch in der Bodefitnesskasse. Richtig blauer, ja. Sorry. Der Claire, einen Applaus in der Gebühr, ja. Vi kommer till att gå in och sända dem vi är här, så att vi börjar direkt med att köra till kvartsställningar. Nu ska jag vända dem. Försöka att vända dem. Så vi börjar med kvartsställningar åt höger. Vaktsvänning höger. Vaktsvänning höger. Vaktsvänning höger. Sista klassen höger. Och då kör vi en kvartsfinal. Under tiden som vi kör ska vi titta lite grann hur domarna resonerar. Kvartsfinal höger. Som jag sa förut, man tittar på total package. Man tittar på enkel rubb och spel. Det är vissa regler att hålla sig till. Vissa för att man har vinster med en annan. Ja, vi ser lite klokt här. Kvartsvänning höger. Sen så ordas det ganska mycket om tatueringar ofta. Om det är till fördel eller nackdel och vad det må vara. Så kvartsvänning höger. Bra, Lisa! Snabbt i dag nu. Och ben. Tack så mycket, tjejer. Jo, tatueringar. Så länge de inte döljer så man kan bli dumma. Kvartsvänning höger. Så är det inget problem. Men om det är så att de döljer muskulaturen i fysiken så att domarna inte kan se, då kan de heller lite dumma. Och det är svårt att döma om man inte kan se. Så det har egentligen ingen betydelse. Kvartsvänning höger. Såvida inte tatueringar eller döljer fysiken. Det är samma hår som hänger över ryggen. Man kan se ryggen, då kan man heller inte gå med. Bra detta. Kvartsvänning höger. Kvartsvänning höger. Tack så mycket tjejer, vi måste ställa tillbaka sin gåse på nu. Vi har upp nummer 56 och 59 på den här sidan. 56, 59. Yes, Sofia! 60 och 63. Där är jag! Kvartsvänning höger. Ja.
Was ist denn hier? Nummer 61. Nummer 64. We are winning. Und Nummer 64. Oh, wie klappt meine Hörer?